I den här uppgiften så ska jag beräkna och tolka v'5. Så det jag får börja med att göra är att derivera den här funktionen. Så v' för x är lika med minus 0,285 multiplicerat med 185 000. Minus 0,285 multiplicerat med 185 000. Det blir det där svaret. som minus... 52 725 E upphöjt till minus 0,285X Sådär. Och så sen ska vi sätta in en femma då. V-prim 5 52725 E minus 0,285 Multiplicerat med 5 och så sen får vi slå det där minus 52725 gånger E upphöjt till minus 0,285 gånger 5. Så där och det blir minus 12 och så sen så får vi välja om vi ska ha två värdesiffror, alltså avrunda till tusental eller hundratal kanske. Och tar vi hundratal så blir det 12 700. Sådär. Och Vad betyder det här då? Jo, att efter fem år, alltså T var ju fem. Så efter fem år så minskar maskinens värde med 12 700 kronor per år. Och den minskar ju eftersom det står ett minustecken där. Så jag ska formulera svaret. Svar. Efter. Fem år. Minskar. Maskinens. Värde. Med. 12 tusen sjuhundra kronor per år. Sådär.